måste jag lägga upp dem i en rullordning paketen. Oj, det verkar inte så. Prosit. Tack. Fattas bara att man blir liggande mitt i ljusstöket också. Så, det står så här och väntas på paket och sånt där. Eller ska det lämnas paket? Eller vad det ska göras? Någonting. Hur ska det? Det är ingen som vill prata med folk överhuvudtaget. Det är typiskt att det här svenska folket. Man får aldrig säga ett ljud utan att de säger ingenting tillbaka. Du, Johan. Du vet att pepparkakorna är hembakt i hon. Åh, fan. Olles fru. Han skulle komma med 200. Ja, det har han råd med. Fan, sitta här. Två fullvuxna karlar. Och glo på porten till ett horhus på bästa arbetstid. Ja, istället för att sitta i värmen med Har du sett på fan, Janis? Storvilt i buschen. Det är hon, va? Visst fan är det Eva Zetterberg. Snygg hon är. Visste man inte att hon var luder, vet du så. Kan ingen människa se utanför det? Nu drar hon. Ska där på hembesök. Överfallslarm, posten Stockholm 6. Vi är på väg. Åt helvete med ororna. Johan, den här gången ska jag väl komma först. Lucierna! Thank you.
polisen! Vad sprang han? Mm. Vilket håll? Röstbär, vad snackar han? Den är från tekniska roten. Nej, jag kan inte. Ja, vad var jag? Alltså jag måste vad den här hatten han hade på sig. Vi måste förlita oss helt på vittnesuppgifter. Foten är som vanligt rena skämtet. De ligger där borta på bordet om det är någon som vill delta i gissningstävlingen. Inga fingeravtryck. Bilhandskar. Däremot ett fotavtryck. Han råkar trampa på ett blankettsätt. Skonummer 41. Ja, var det. Ser ut som dagens rätt uppe i lunchrummet. De dårarna hade ju släckt i taket och körde med stearin för stämningens skull. Vilken jävla idé. Kunde ju lika gärna skicka...